Här är det andra, vad heter det nu då, exempel som ni har i boken. En öppen låda tillverkas så här från en kvadratisk skiva med måtten 48 gånger 48 som ni ser i figuren. Skär man bort kvadrater i hörnen och viker upp sidorna. De bortskurna kvadraterna har sidan x centimeter och lådans volym är y kubikcentimeter. Uttryck y som en funktion av x. Men vi ska titta först nu då. Om de har tagit bort x här, x där och x där. Den här sidan måste vara 48 subtraherat med 2x. Så basen måste vara 48 minus 2x. Om man viker upp den, det betyder att höjden blev x. Så om vi har nu y är lika med det första, 48. Arean till basen, 48 minus 2x. Och sen höjden, det är x. Om vi multiplicerar in dem så har vi, den här är en kvadrat, så kvadreringsregel använder vi. Så 48 och höjd till 2, subtraherar med 2, multiplicerar med 2x. Multiplicerar med 48. Och sen adderar med 4x och höjd till 2. Och sen har vi x där. Multiplicerar vi in x så har vi 48 i kvadrat. Så har vi 2304 x. Upphöjt till x bara. Och sen vi har 48 gånger 4 så har vi 16. 8. Nej, inte 16, 32. 2, 32, 8, 48. Nej, 4 gånger 4, varför 8? 4 gånger 4 är 16 plus 192 x upphöjt till 2, därför vi har x där och x där. Och sen vi har 4x upphöjt till 2. Det är vårt A. B, skriver jag B här, ange definitionsmängden. Det här x:et här, som ni ser här, det kan inte vara 0. Därför att om det är 0, då har vi, det går inte ännu mer. Det är bara plott. Därför finns ingen låda. Så x måste vara större än 0. Om vi pratar om höjden. Och den här har vi 48 minus 2x. Vi tar inte hänsyn av negativ, så har vi 0 där också. Så har vi, där har vi 2x. 2x där. Så har vi 2x är mindre än 48, eller 48 är större än 2x. Så har vi 2 där. Där har vi 2. Så har vi 24 är större än x eller x är mindre än 24. Så det är mellan nu 0 och 24. Det är vår B. C nu då. Bestäm en derivata hur stor volym lådan kan få. Så vi ska titta. Y är lika med 4x upphöjt till 2. Adderar med. Subtraherar med 192x. Adderar med 2304x. Nej. Varför x upphöjt till 2? 3 den där. Förlåt. 3. Och den här är kvadrat. Ja. Nu. Y prim. Är lika med 12x upphöjt till 2. Subtraherar med 192. 4. 18, 384 x, adderar med 2304. Om vi är lika med 0 där, så dividerar vi allt med 12, så har vi x upphöjt till 2, så drar jag med 384 dividerar med 12, så har vi 32,
x adderar med 2004 dividerar med 12 är lika med 192. Är lika med 0. Så kan vi läsa x genom lösningsformel så har vi negativ 32 dividerar med 2 plus minus roten ur. Negativ 32 dividerar med 2 i kvadrat så tar vi med 192. Så har vi 16 plus minus roten ur. Vad blir det? 16 i kvadrat minus 192. Det blir 64. Så har vi 16 plus minus 8. X. Så. En möjlighet är. Vi har två möjligheter. Då har vi. Vad blir det? 24 och 8. Så, med derivaten så har vi x, y prim och y. Och vi ska testa när det är 24. Nej, 8 först och sen 24. Och här är 0. Här är 0. Ska vi titta på y prim nu då? Y prim, 0 till exempel, där är mindre än 8. Vår y prim egentligen är x upphöjt till 2, så tar jag med 32x, och där är med 192 om ni vill se den på det sättet. Eller y prim är lika med 12. X upphöjt till 2 så tar jag med 384. X adderar med 2304. Så att om vi har 0 nu då. Om vi tittar på den här. Så har vi. Y prim är lika med 0. Så den här är 0, den här är 0. Då har vi positivt där. Okej. Okay. Y prim. 10 till exempel. Det här är större än 0. Ska vi titta. När det är 10 så har vi 12. Det blir större med 100. Så tar vi med 384. Det blir större med 10. Plus 2304. Det är det. 384 multiplicera med 100 med 10. Så får jag mindre än 0. Så. Man räknar den här. Sen har vi y prim till exempel 30. Så är det 12 multiplicera med 900. Så tar jag med 384 multiplicera med 30 plus 2300. Så 12 gånger 900 multiplicerar med 900. Så tar jag med 384 multiplicerar med 30 plus 2304. Då får jag större än 0. Så det här är negativ och det här är positiv. Så jag ser så här. Så. Det här är vår max. Maximi. Vad blir det? Vi kan använda den här nu. Så har vi y är lika med 48 minus 16 i kvadrat. Multiplicerar med 8. Så har vi 48 minus 16 i kvadrat. Multiplicerar med 8. Så vår högsta volym är 8192 kubikcentimeter.